Hej! I den här presentationen kommer jag att prata om en särskild teknik som man kan använda när man skriver referat, nämligen citatteknik. Du kanske kommer ihåg att när man skriver referat så ska man inte skriva av den originaltext man refererar. Men i vissa fall så kanske man vill göra det, och det är då citatteknik kommer in. Okej, vad är citat för någonting då? Jo, det är alltså en teknik som kan användas för att återge exakt vad någon säger eller skriver. Och okej, varför vill man återge någonting exakt då? Ja, i princip så finns det två huvudskäl till det. Det ena kan vara att det är väldigt bra formulerat. Det är en liksom träffsäker formulering som fångar väldigt mycket eller uttrycker något på ett bra sätt. Eller så är det någonting som är väldigt konstigt eller knäppt eller viktigt. Ja, intressant på något sätt att visa hur det faktiskt står i originaltexten. I de här fallen kan man använda citat för att då skriva av exakt. Det finns dock vissa regler för detta. Den första regeln för att citera är att om du ska skriva ett citat, då ska du alltså skriva av exakt som det står. Det här är en sanning med viss modifikation. Det går att ändra vissa saker, men det är alltså det man får ändra i ett citat, det är stor bokstav och punkt. Och det får man bara ändra för att få det att flyta smidigare i sin egen text. Det som är citerat från originaltexten ska också markeras med citattecken. Ser ut så där. Och använder man då ett citat i en text, nu tar jag återigen det som jag använt tidigare som referattext och så. Så ser det ut alltså ungefär så här. Författaren till Gilgamesh eposet är okänd, hävdar Wendell. Och här ser vi just då att de här citattecknen, de är alltså i början av citatet, när citatet börjar, och sen i slutet, efter det sista ordet i citatet. Det här går naturligtvis att vända på, man kan skriva på det här sättet. Wendell hävdar, kolon, och så kommer citat. Författaren till Gilgamesh eposet är okänd. Slut citat, och punkt. Så där ser citat ut. En viktig sak att tänka på, det är att när du citerar, då måste du citera korrekt, alltså så som det ser ut i originaltexten. Även om det står fel i originaltexten. Tänk att det står så här till exempel i den här originaltexten. Författaren till Gilgamesh eposet är okänd, glrf. När vi tittar på det där så kan vi misstänka att originalförfattaren här har liksom råkat komma åt keyboarden några gånger för mycket och missat i en genomläsning så att det fortfarande står en sån här konstighet. Vill vi nu citera den här meningen? Ja, då får vi inte korrigera det här felet. Utan då får vi helt enkelt ha med det i citatet. Och det här gäller alltså för felstavningar, det gäller för faktafel, det gäller för såna här felskrivningar. Det är liksom, ja, det ska citeras så som det står i originaltexten. Det här kan ju dock vara lite problematiskt om det finns sådana här felaktigheter i originaltexten och du citerar det. Då kan ju din läsare kanske misstänka att nej men, alltså, så här står det inte i originaltexten utan det är du som har gjort ett misstag när du har skrivit av när du citerat. Och det här kan man undvika genom att markera felaktigheten eller det som är konstigt. Och det kan man göra med ett utropstecken inom hakparentes på det där sättet. Och har man med det i ett citat så är det liksom en signal till ens läsare att jag har också sett att det här är felskrivet eller ja, felaktigt på något sätt. Ja, så jag signalerar det till dig. Och lägger vi in det så skulle det se ut på det här sättet. Alltså. Att vi har citatet så som det faktiskt då är skrivet. Författaren till Gilgamesh eposet är okänd glrf. Men sen så kommer då efter felet så kommer det här utropstecknet inom hakparentes.
Det går ibland att ta bort bitar ur ett citat, om det kanske är en väldigt lång mening eller så, som man inte vill citera i sin helhet. Men då måste man också markera om man tar bort någonting. Här har vi den här originalmeningen från originaltextet, författaren till Gilgamesh eposet är okänd. Och i de flesta fall så bör jag ju citera det i sin helhet förstås. Men säg att det är så att jag har skrivit någon tidigare mening om det här Gilgamesh-eposet och så vill jag liksom inte upprepa det för det känns lite ineffektivt när jag skriver min text. Då skulle jag kunna liksom redigera bort lite bitar inne i den här citerade meningen. Men då måste jag markera det. Och det kan jag markera till exempel på det här sättet. Författaren, och så kommer ett snedstreck, tre punkter, snedstreck, och sen fortsätter citatet, är okänd, hävdar Wendell. Den här markeringen av snedstreck, tre punkter och till snedstreck, det markerar, signalerar återigen att här har jag som referatskribent gjort ett ingrepp i citatet. Jag får inte bara skriva författaren är okänd med citattecken runt. Då har jag gjort ett fel citat. Och jag måste markera varje ändring jag gör. Och, ja, det finns några varianter på hur man kan markera sådana här ingrepp i texten. Men ja, har du ingen annan som du redan är fäst vid så kan du använda det här med snedstreck, tre punkter och snedstreck. Slutligen om det här med citat. Några saker att tänka på. Det kan vara ganska skönt att veta att man kan citera. Men var sparsam med citat. Många citat i en text gör att texten blir svår att läsa. Och har du väldigt många citat så kan din läsare börja undra. Ja men okej, varför citerar du så mycket? Och så var sparsam med citat. Använd dem egentligen bara just för de här syftena. Antingen om något är väldigt välformulerat, men också då för att visa viktiga eller konstiga saker för din läsare. Och det kan ju vara så att man bara citerar någonting som är snyggt formulerat och låter det stå för sig själv. Men är det så att du använder citat för att visa någonting viktigt eller någonting konstigt för din läsare, då är det också viktigt att du använder citaten i din text genom att tala om vad du ser i dem. Och det här brukar komma in, och det är lite typiskt att citat använder man oftast i just argumenterande och utredande text. Och då är ju referatet inte en självständig text utan det ingår i en argumenterande eller utredande text. Då refererar man först och sen så kommer man in och kommenterar vad man ser. Och där kan just citat vara användbart.